chansen för mig så måste jag ge båda kaststjärnorna till dem. Alltså, så är det. Varför då? Nej, men för att jag anses vara så överlägsna, va? Inom kassan. Till, så va? De vill inte att jag ska anpassa mig efter dem. Inte det? Nej, det anses inte värdigt. Så det, nej. Det får man respektera. Det har blivit mer och mer så faktiskt att de riktigt...